Nu ska vi titta på några olika linjära grafer, alltså grafer som är en rät linje. Och vi ska titta på hur de hör ihop med en ekvation. Man kan alltså skriva en ekvation normalt sett som en graf, och har man en graf kan man skriva den som en ekvation. Vi tittar på den här, här har vi kostnaden för någonting och vikten för någonting. Det skulle kunna vara någon vara här. Och då om vi går in här på noll, så betyder det att om någonting väger, inte väger någonting, så måste vi ändå betala 30 kronor för det. Det skulle vara kanske om man är på en restaurang eller någonting, och man betalar för att få äta. Och sen ju mer man äter så får man betala mer, eller något sånt. Den betydelsen börjar på 30. Kostnaden betecknas med K. Så då skriver vi K är lika med. Det är kostnaden. Och vikten är X, så, och i kilo. Och då betyder det att den kostar ju 30 redan från början. Så 30 måste vi börja med. Och sen lägger vi på en viss kostnad för varje kilo. Och då kan vi se att köper vi 1 kilo, då kostar det 40 kronor. Det är alltså 10 kronor mer. Köper vi 2 kilo kostar det 50 kronor, va? Då har vi lagt på 20 kronor och så vidare, va? Så att på ett varje kilo kostar 10 kronor extra. Och då blir det plus 10x. Och då skulle man då kunna räkna ut att till exempel vad kostar det för 5 kilo. Då byter vi ut x mot 5. 30 plus 10 gånger 5. Det är ju 30 plus 50, det är 80. Och det kan vi se att det stämmer här, va? 80. Det är samma som 5 kilo. Så på det sättet hänger det ihop. Då har jag två stycken här som jag tänkte att vi ska försöka rita ut på samma sätt. K är lika med 40, står det på den här blåa. Det betyder att kostnaden är 40. Här står ingenting med något x, så det betyder att här kommer kostnaden alltid vara 40. Ska vi rita ut den så kommer vi då få en rät linje som börjar på 40 men som fortsätter så här hela tiden. Så oavsett hur mycket vi köper eller hur mycket vi äter eller vad det nu handlar om, så kommer det alltså vara 40 hela tiden. Det är som en fast kostnad. Den där, k är lika med 20 plus 10x. Där ser vi att det är samma sak där. Det ökar med 10 för varje. Så den kommer alltså vara precis samma lutning som den här. Men den ska börja på 20. Så 20, men fortfarande så är det så att när det kostar, köper man 1 kilo så betalar man 10 kronor extra. 2 kilo, 10 kronor till, va? Och så fortsätter det så. Så de blir väldigt lika varandra. Och då kan vi se att likheten där, det där, är ju samma som det där. Och det talar om hur linjen lutar. Medan den där talar om var man börjar någonstans. Det är 30, 30, 20 och 20.